är publikt i anslutning till ettan. Men Svenska Spel har ju ett stort samarbete med Svenska Fotbollförbundet och ettan fotboll ingår i det samarbetet. Och från och med år syns det också ute i ligan i våra olika kanaler och expomaterial. Och därför känns det ju lite extra relevant att få hälsa välkommen upp här till en av stolarna. Den är inte så het, men Kajsa Nylander, hållbarhetschef på Svenska Spel. Välkommen. Till oss. Det är en hektisk tid för dig. Så här, det är det alltid, vet jag, men det är lite extra hektiskt för att du kommer till oss mitt i er hållbarhetsvecka. Ja. Och innan vi pratar lite mer om det så tänkte jag det på sin plats att du får presentera dig. Berätta, vem är du och vad gör du på Svenska Spel och varför? Jag heter då Kajsa Nylander och jag är chef för vår hållbarhetsavdelning och vi kallar den hållbarhet och spelansvar internt. Så att det är en ganska stor grupp som jobbar med att säkerställa att hela organisationen egentligen jobbar med hållbarhet och spelansvar är såklart en viktig del av det. Så att det är består av ungefär 22 personer. Och några jobbar med övriga hållbarhetsfrågor och sen har vi några då som vi har team hållbarhet, team spelansvar och team omsorg. Så där har vi då ett gäng kollegor som ringer till kunder som har visat något typ av tecken på kanske riskspelande eller i förebyggande syfte också, spelkollsamtal och så vidare. Tack, jag ska bara kontrollera att den här... Är den på? Ja, den är verkligen på. Ja, det lät som ska att hålla. Det var det. Men du får hålla den nära munnen så att du hörs ordentligt och även går ut i eten här. Yeah. Du har börjat redan tangera det, men vad det här med hållbarhet för er på Svenska Spel, vad betyder det? Ja, det ingår ju i stort sett allt vad vi gör. Vi har... Det är ju både, som jag sa, det är både spelansvar, men det är också vårt samhällsengagemang, vårt samarbete med idrotten ingår ju där mycket. Och egentligen då hela affärsansvaret och miljö och klimat och sånt som egentligen för alla andra företag också. Alla har ju vissa specifika områden såklart, men det är väldigt viktigt för oss att jobba med hållbarhet och vara ett ansvarstagande bolag. Både för att vi vill vara det, vi vill ta ansvar för den påverkan vi har på miljö och planet och på människor och samhället. Men också för att det förväntas av oss som det bolag vi är. Och nu har ni en hållbarhetsvecka. Mm. Är det första gången? Ja, det är första gången. Ja, berätta, vad är bakgrunden till det? Ja, men för det första så kommer det ju en massa nya lagkrav nu som innebär att vi behöver jobba, säkerställa egentligen att alla arbetar med hållbarhet på ett bra sätt inom organisationen. Att alla känner till våra hållbarhetsmål och att vi liksom alla vet vilka mål vi har och jobbar efter enlighet med dem egentligen. Så att det är väldigt mycket fokus på både varför vi jobbar med hållbarhet, vad vi gör, så att vi har många konkreta exempel. Vi har sändningar varje dag, olika typer av teman. Vi har också roliga aktiviteter. Man får testköra elbilar och elcyklar och prova. Vi hade sopköket på besök igår och vi pratade om matsvinn. Och idag hade vi en sändning om hur vi jobbar med hållbar leverantörskedja. Vi hade en hållbar AV med Systembolaget igår och sådär. Så att det är lite en kombo av trevliga. Den statliga bolagsfamiljen. Ja, men precis. Kommer samman. Mina tidigare kollegor. Ja. Vi har ju presenterat idag vår hållbarhetsrapport. För vi följer ju vår säsong och vårt verksamhetsår. Ni har... Er motsvarighet kan man säga, det är vår spelplan. Eller rättare sagt,
Kan man beskriva det som en populär version av det som är er formella hållbarhetsredovisning? Precis. Vi har ju en integrerad års- och hållbarhetsredovisning. Mm. Så där finns det ju de här, som vi kallar ibland lite tråkigare information också. Vi har ju GRI-index och det är mer att rapportera att vi faktiskt gör det som vi säger att vi gör. Medan i vår spelplan så finns inga regler, utan där berättar vi framförallt för våra kollegor internt vad som pågår inom organisationen och vad vi faktiskt gör också. Så att det är lite mer lättsmält och lättillgängligt. Och det kan jag avslöja. Vi tänkte låta oss inspireras av den här som jag tycker är en väldigt tillgänglig beskrivning av just vad hållbarhetsarbete går ut på i praktiken. Och också göra en kallar en populär version av vår hållbarhetsrapport som kanske inte är det allra sämsta exemplet på en supertråkig rapport, förhoppningsvis, men ändå väldigt mycket data och väldigt liten text. Mm. Så det hade vi tänkt komma med. Jag har ju förstås läst den här och den här kom i november 2022. Mm. Och där berättar ni om att ni arbetar med 5 fokusområden. Ja. Är det 5 fokusområden under en kort period eller är det 5 långsiktigt identifierade fokusområden? Det är de fokusområden vi har, liksom, där vi har även våra liksom, vi har ju strategiska mål för hållbart värdeskapande, men de är också indelade efter de här 5 fokusområdena egentligen då. Och vilka är de? Det är då spelkoll, eller vårt spelansvar. Så har vi samhällsengagemang, där ingår idrotten och forskning och så vidare. Och sen så har vi medarbetare och miljö och klimat och affärsansvar. Där ingår matchfixning och leverantörsledet och allt sånt, penningtvätt och sånt där. Och att ni har valt ut just de här, vad beror det på? Hur har ni gått tillväga där? Vi har ju gjort en intressant dialog med varje år om väsentlighetsanalys som vi gör. Så att det handlar egentligen om att alltså, vi har våra områden som är väsentliga för oss som vi ska jobba med. Där vi har en påverkan och där vi också påverkar andra. Och de finns liksom, vi har paketerat dem inom de här. Vi tyckte det var ett logiskt sätt att paketera dem så att det skulle också vara lätt förståeligt och väldigt tydligt att det är inom de här 5 områdena då som där vi kunde lätt se att de hör hemma någonstans. Mm. Ja, det där upplever jag att vi känner igen oss i ettan med våra 5 hållbarhetsområden. Man skulle kunna kalla det fokusområden. Ja. Mm. Som jag nämnde inledningsvis, ni är ju på Svenska Spel en partner till oss i ettan genom avtalet som ni har med Svenska Fotbollförbundet. Vad har ni för förväntningar på de som ni går in som partner med på partners eget hållbarhetsarbete? Först och främst så vi har egentligen 2 när vi sponsrar eller samarbetar så har vi det både ska bygga på en affärsmässighet såklart. Men också att det ska bidra till ett bättre samhälle. Så vi har ju en leverantörskod med de idrottsförbund som vi jobbar med. Och där har vi också, ja, det finns ju såklart olika förväntningar hur man ska jobba. Men en viktig del i det arbetet är också det som vi har som heter Idrott för alla. Jämlikhetsarbetet där. Så där följer vi upp specifikt de förbund som vi samarbetar med, hur de jobbar med mångfald och jämställdhet och liksom säkerställa att alla får lika tillgång att utöva sin idrott, egentligen samma möjlighet att utöva sin idrott. Och det följer vi upp i ett digitalt verktyg och sen så ja, ska det ingå liksom i den vanliga uppföljningen egentligen. Och hur länge har ni jobbat så att säga, systematiskt med era partners? Vi började det arbetet för kanske 2,5 år sedan, något sånt. Ser ni redan förflyttningar eller kan du säga något om det? Vi ser förflyttningar, sen om det beror på oss eller för att det också pågår saker i samhället och ökad medvetenhet. Men vi har ju helt klart
vi öronmärker pengar i vissa avtal för att bidra till också den typen av frågor. Och vi ser ju att det finns att det, många blir är mer liksom, man fokuserar mer på frågan, man lyfter frågan mer och man vill också berätta om det man gör på ett annat sätt än tidigare. Så att jag tror att vi har liksom satt ljus på det inom vissa förbund på ett annat sätt. Just det. Mm. Ni ägs ju av staten, det vill säga av oss allihopa. Mm. Och det var ju spännande att ni hade en hållbar AV med Systembolaget. Mm. Träffas ni ofta så mellan de statliga bolagen eller? Ibland, vi har vissa utbyten inom frågor som, där vi kan hjälpa varandra och se utbyta erfarenheter. Hur jobbar ni med det här och nu, nya lagkraven och sådär. Mm. Inköp till liksom, vi kan titta på. Absolut. Och du som den här branschen som ni verkar i är ju har ju mängder med olika aktörer, både svenska och utländska, närvarande på svenska marknaden. Det här med att ni har staten som ägare, präglar det ert arbete på hållbarhetsområdet på något sätt som skiljer er från andra aktörer i branschen? Jag vet inte hur mycket det skiljer oss från andra, men det präglar oss definitivt. Vi har ju väldigt höga krav på oss. Vi förväntas vara ett föredöme inom vår bransch när det handlar om hållbarhet och ansvarstagande. Och vi följs också upp systematiskt på det arbetet. Och det ingår i alla dialoger och uppföljningar, ägardialoger som vi har egentligen. Så att, och vi har ju också högre krav på oss än vad som skulle vara lagkrav annars. Mm. Så att, just det. Så en hög ambitionsnivå och absolut. En tydlig kravställare i staten. Ja. Ja. Mm. För att prata lite grann om ettan, du har ju följt det arbetet, du var ju snäll att vara med också på vårt första hållbarhetsseminarium förra året. Och du har ju följt det arbete vi gör och hur vi har satt upp vårt arbetssätt. Hur ser ni på det från Svenska Spels sida? Nej, men det vi bara uppmuntrar bara det. Vi tycker att det är jättebra att ni jobbar engagerat och driver hållbarhetsfrågor och att ni, ja, det känns som att ni gör ett liksom genuint och gediget arbete också inom hållbarhet, att ni har identifierat era väsentliga frågor och vilka utmaningar ni har och också transparenta med både utmaningar och styrkor, så jag tycker det. Är det någon eller några saker som du tycker att vi skulle kunna göra bättre? Eller mer av? Det är det säkert. Alltså, saker ni kan göra bättre. Vi kan alla bli bättre på allting. Men det är inget specifikt som jag har tänkt på. Ni har ju... Ja, du har inte någon, mer än någon lista här? Nej. Nej. Absolut inte. Nej. Nej. Men vad är det du... Sådär, om vi lyfter blicken kanske lite mer generellt. Från din utsiktspunkt, och du behöver inte peka ut någon särskild idrott eller särskild partner eller särskild förbund sådär, men vad är det du tycker hur tycker du att det står till egentligen med hållbarhetsarbetet i idrotten, där ju ni är en jättestor partner och potentiellt också en jättestor kravställare och viktig kravställare? Det är nog väldigt blandat inom olika. Det finns ju många som brinner och för många vissa specifika frågor. Sen är det ju mycket inom idrottsrörelsen bygger på frivillig arbete. Och det är svårt att ställa för mycket krav på alla att man ska kunna alla delar såklart. Jag tror olika, vi märker olika förbund har ju väldigt olika utmaningar. Helt klart. Och olika styrkor också. Så att om du ska lyfta fram, ser du någon så att säga idrottsöverskridande gemensam stor utmaning eller saker som återkommer som en frågeställning? Ja, alltså en viktig del är till exempel mångfald och tillgänglighet. Möjligheten för alla att både ha råd och möjlighet att utöva sin idrott. Det är ju tufft inom vissa delar. Ibland är det svårt att ha liksom, att det är dyrt att utöva en idrott och vara med i en förening och vara med i gemenskapen.
Men sen också om man vill fortsätta satsa på en idrott så är det också många utmaningar i det. Att ha de möjligheterna att finansiera det. Mm. Så att det finns många olika delar. Och om man tänker framåt i tiden här, ser du att, för du nämnde att ni redan gör så att ni har lite mer specifika kravställningar, eller helt enkelt kanske man kan uttrycka det, sätter pengar på vissa specifika områden eller frågeområden hos era partners. Hur kommer det se ut 5 år fram i tiden med avseende på det? Kommer ni att bli allt tydligare i det? Ja, det tror jag att det kommer bli. Och vi kommer ju också bli tydligare att lyfta de som gör bra jobb. Vi har ju en lista. Det finns en lista. Vi har ju egentligen så. Och var står vi på den listan? Fotbollen står högt upp nu. Och vi har ju liksom. Och ettan högst upp. Där nu har vi ju förbunden då. Ja, förbunden. Ja, just det. Som vi samarbetar med. Och där finns det såklart, vi ser ju att det finns utmaningar för vissa. Och syftet är inte att hänga ut någon egentligen, utan syftet är att vi alla ska jobba för att bli bättre tillsammans och lära oss av varandra egentligen då. Men vi kommer också bli kanske skarpare i den kravställningen. Nu har vi liksom påbörjat det här arbetet och börjat lyfta frågan och visar att vi tycker det är viktigt, men ja, det handlar ju också om att leverera. Jag förstår. Det låter spännande. Nu är ju vi indirekt partner, kan man säga, även om jag upplever att vi har en väldigt bra pågående dialog och träffas inte bara i såna här sammanhang. Men bjuder ni in era partners i idrotten till gemensamma träffar med oss? Du var inne på det här med betydelsen av att man delar erfarenheter och hjälper varandra. Ja, det sker både träffar, men och sen har vi utbildningar. Vi har tagit fram en utbildning som heter Idrott för alla. Och där delar olika idrottsförbund med sig av hur de jobbar. Så att vi har ju lyft dem som då är föredömen enligt våra måttmätt då. Och så får de delar med sig hur de jobbar med nulägesanalyser och jämlikhetsplaner och vad de gör liksom konkret och specifikt. Vi delade också ut ett pris på Idrottsgalan. Så att vi försöker lyfta goda exempel framför allt då, så att, för att inspirera. Jag tänkte vi ska alldeles strax komplettera panelen här med Fredrik Gårdare. Jag tittar lite oroligt i rummet här efter Fredrik, men han finns här. En sista fråga innan vi plockar upp Fredrik. Är det något mer du ser att vi skulle kunna göra tillsammans? Är det något vi kan hjälpa er med på Svenska Spel, eller någonting som du ser att ni skulle kunna hjälpa oss med? Alltså, vi är alltid öppna för samarbeten och utbyten. Det här är väl ett sätt att göra det, och vi har möten utanför det här också. Så att jag tycker mer att fortsätta det och också dela med sig transparent om både utmaningar och de sakerna vi gör bra. Jag tror det är jätteviktigt att fortsätta så. Och tack för det. Det blir en bra så kallad cue här för Fredrik. Vi ska be Fredrik att komma upp på scenen och prata lite grann om det här med utmaningar kring spel och spelmarknaden. Det blir ett kort break här medan Fredrik transporterar sig till scenen.
Välkommen Fredrik. Ja, Fredrik är ju förnamnet man ska ha i svensk fotboll nu för tiden. Vi hälsar dig välkommen i den här panelen. Vi ska samtala lite grann tillsammans med Kajsa Nylander som är hållbarhetschef på Svenska Spel. Fredrik, du får börja med att berätta för den som händelsevis inte vet vem du är. Ja, jag har varit chef för polisens riktade insats för idrottens skull under 7 år. Och lett en särskild aktionsgrupp som har jobbat mot all form av otillåten påverkan mot alla inom idrotten. Utövare, ledare, tränare, domare, föreningar, förbund. Och då pratar vi alltså allt från hot och hat till matchfixning och elaka agenter som ni pratade om här nyss. Och vi ska ju alldeles strax ha ett samtal bara du och jag där vi ska borra lite mer i och jag ska få möjlighet att ställa lite frågor om en lägesrapport som du ganska nyligen publicerade tillsammans med Stiftelsen Tryggare Sverige. Men eftersom både du och Kajsa har vänligheten att ställa upp och vara med här idag så kan jag inte låta bli att ställa några frågor till er tillsammans som har att göra med det här med spel och betting. För det är ju en företeelse som hela tiden så att säga, poppar upp när man pratar om det här med kriminalitet. Matchfixning är en sak, otillbörlig påverkan av annan typ, pengatvätt, den typen av företeelse, spelmissbruk. Hur ser ni två på det här? Här har vi svensk idrotts absolut största kommersiella partner i form av Svenska Spel. Och du får ursäkta om du nu får bli måltavlan så att säga för eller talesperson för hela den så att säga, branschen. Och så har vi dig Fredrik som har jobbat med de här frågorna och de konsekvenser som kanske delvis betting medför. Hur bekymmersamt, Fredrik, skulle du säga att det är att för oss i fotbollen ha i det här fallet Svenska Spel i Allsvenskan och Superettans fall Unibet som väldigt stor kommersiell partner? Hur bekymmersamt är det? Det är inte bekymmersamt att ha Svenska Spel som partner, men sen har vi ju 1000 andra spelbolag som skulle varit väldigt bekymmersamt om ni hade haft dem inne med sponsring. Svenska Spel är ju seriösa och jobbar ju aktivt mot matchfixning. Och jag i mina förundersökningar mot matchfixningen har ju haft stor nytta av just Svenska Spel. Och Svenska Spel själva har upptäckt matchfixning. För det kan spelbolag göra ganska lätt. Och då kan man ju säga att ja, det finns en handfull också, fler, men de flesta samarbetar inte med polisen eller svenska myndigheter överhuvudtaget runt matchfixningen. Utan bara erbjuder svensk idrott, speciellt och svensk fotboll, på alla nivåer över hela världen. Men vi har några stycken som försöker då ta ansvar och bidra till att hålla borta den grova brottsligheten från speciellt fotbollen. Och då är Svenska Spel ett av den handfullen bolag. Och du, när du i din gärning då som polis har mött individer som ju kanske både har varit så att säga, självförövare men också offer för att man har varit utsatt för utpressning och tvingats mer eller mindre genomföra vissa gärningar som kanske att manipulera en match som spelare till exempel. Du har inte stött på att det är individer som själva har ett spelmissbruk och kanske har haft anledning att vara besvikna på de här stora spelbolagen som så att säga lockar in spelare och som gör att man hamnar i ett missbruk? Jo då, det har jag mött flera gånger. Vi då i aktionsgruppen hade nog ett 20-tal i alla fall fall som vi jobbade konkret med där vi hade då spelberoende som en ingångsfaktor för de kriminella krafterna och som då utnyttjades
Och naturligtvis många av de spelberoende är väldigt kritiska till spelbranschen och dess metoder att dra in dem, hålla kvar dem och utnyttja dem så mycket det bara går. Om vi lämnar mikrofonen till Kajsa, alltså när du hör Fredrik berätta det, det kan låta som det inte är så mycket, men det är ändå 20, det är 20 öden i idrotten. Hur känner man då när man jobbar på ett spelbolag och vad gör ni? Ja, vi jobbar ju absolut inte för att driva in personer i ett missbruk, utan vi jobbar ju snarare väldigt aktivt för att motverka att våra kunder ska hamna i spelberoende. Så att, och vi har ju särskilda insatser mot unga personer, väldigt så här, man får spela för låga nivåer hos oss. Vi ringer proaktivt till unga kunder också och informerar dem om vilka verktyg vi har så att man ska spela på ett lagom nivå och ha koll på sitt spelande. Och sen så tänker jag också att alla behöver ju såklart göra sin due diligence med vilka man samarbetar med. Vi jobbar väldigt aktivt, precis som Fredrik säger, mot matchfixning. Vi engagerar oss i lagstiftning och tror idag är det någon lunch med en riksdagsledamot för att prata om just den här möjligheten att för Spelinspektionen att granska data hos spelbolagen. Så att vi ser oss inte som en bransch som jobbar på ett visst sätt, utan vi tittar på vad vi själva gör i de här frågorna. Ser ni att det finns någon utvecklingstrend eller att hur går saker i den här frågan? Blir det här en mindre företeelse att man hamnar i spelmissbruk som sen leder till att man sätter sig själv eller hamnar i andra typer av problem? Blir det mer eller mindre av det? Vi har ju säkert alla sett att SEF publicerade sin undersökning som man har gjort tillsammans med Karolinska institutet och Centrum för psykiatriforskning. Där framgick ju, vilket jag tyckte var uppseendeväckande, man säger ju att det är på flera håll bättre siffror än i resten av samhället. Men jag tycker ändå att det är uppseendeväckande att 23% av juniorspelarna uppvisar depressionssymptom, 17% ångestsymptom. Vi vet ju att det här är saker som adderar till risken för att hamna i spelmissbruk. Hur tänker ni när ni ser den typen av siffror och vart vi är på väg med den här frågan? Du får börja sen, Fredrik. Yeah. Ja, men vi jobbar ju väldigt nära forskningen och läser rapporter. Och vi delar ju också med oss av data själva till forskare som gör studier av den här typen. Men att den psykiska hälsan inom idrotten, det är någonting som idrottsrörelsen behöver jobba med väldigt aktivt, såklart. Och som du säger, om folk mår dåligt, då är det lättare att man hamnar i någon typ av missbruk också. Så att det vi gör är ju, vi utbildar ju inom spelproblematiken inom idrotten också. Ni har fått tillgång till den utbildningen, vet jag också. Så att vi försöker göra det vi kan från vårt håll, men det är ju såklart ett större samhällsproblem att behöva jobba med psykisk hälsa bland unga människor inom idrottsrörelsen och i samhället i stort också, såklart. Det har säkert inte blivit bättre efter pandemin och så där heller. Nej. Många har suttit hemma. Sen tror jag också att det finns en spelkultur inom idrottsrörelsen som man också behöver se över och jobba med. Och säkerställa att unga personer inte får med att lägga spel, till exempel på andras bank-ID och så vidare. Det finns ju en åldersgräns av en anledning. Men vi vet också att det finns en kultur inom viss idrott där man sitter i spelarbussar och lägger spel tillsammans och inte tar hänsyn till den åldersgränsen. Så det finns mycket vi kan göra, både idrottsrörelsen och vi som samarbetspartners. Och sett från ditt perspektiv, Fredrik, är det så att vi pratar mer om det här? Är det liksom synligare än det har varit, eller är det helt enkelt så att det här går åt fel håll? En del säger att det går åt fel håll. Vi har ju tystnadskulturen som ställer till det på alla möjliga håll och kanter
Jag har gjort en lägesbild just nu då om hur brottsligheten och då otrygghet och brottslighet ser ut inom hela svenska idrotten. Och många av de experter och sakkunniga specialister som jag då har samtalat med, många lyfter ju att det är den stora pressen och stressen, alltså tävlingsstressen, att prestera hela tiden, att den gör att man mår dåligare helt enkelt. Alltså du mår psykiskt dåligare och du blir då du kanske börjar begå brott själv, du blir utnyttjad vid brott och du får en psykisk hälsa och till och med då självmordsbenägenheten. Så att jag tror att det är ju press och stress i hela samhället och i andra organisationer, men i och med att det är så ännu mer tävlingsinriktat och resultatinriktat, och vi ser de här stackars fotbollstränarna och ishockeytränarna, så att har de inte vunnit några matcher så blir de av med jobbet, plus att de blir hotade och deras familjer blir hotade. Det är ju en sanslöst dålig arbetsmiljö. Och innan vi ska släppa tillbaka dig till er hållbarhetsvecka, Kajsa, en sista fråga som du ska få. Jag ställer den till dig, Fredrik, så får du svara, Kajsa, efter att Fredrik har sagt sitt. Men Fredrik, om du ändå, du säger att du upplever att Svenska Spel är en väldigt bra, till och med partner, nu är inte du polis längre, i alla fall inte just nu, ska jobba med att utreda matchfixningsfrågor och sånt här. Men om du ändå från din utsiktshorisont skulle önska dig något mer av Svenska Spel, så har du en möjlighet nu att sätta det på radarn hos Kajsa. Vad skulle det vara i sådana fall? Ja, det är mycket det. Nej, kan inte säga någonting, för ni sticker ju ut här, va? Och jag har dels, jag och mitt team har ju blivit upplärda av Svenska Spels experter, och även Unibet har lärt upp oss i hur fungerar det egentligen. Och sen har vi haft nytta av den kunskapen i det riktade arbete vi gjort mot matchfixningen, och i de specifika utredningar vi gjort så har vi fått väldigt bra information från Svenska Spel, Unibet och 3-4 till. Men sen har vi alla dessa utländska bolag som vi får absolut ingenting ifrån, som inte hör av sig, som inte finns hos Spelinspektionen. Så att det är ju där jag önskar mycket. Jag önskar ju jättemycket från hela spelbranschen, men inte just Svenska Spel. Alltså de får jag faktiskt ge mycket plus här i det här läget. Mm. Sen lägger jag mig inte i liksom det här att ska bettingen då finansiera idrotten och den biten. Det är ju som du sa, det är högre siffror på betting och spelberoende bland fotbollsspelare, bland annat yngre fotbollsspelare. Men det är ju ganska naturligt också. Det är deras hobby, deras jobb i vissa fall. De bettar på, de är tävlingsriktade. De sitter i bussar och på tåg och hotellrum och har tid. Mm. Men de blir också offer. Det är jätteviktigt att ha med det, att där ser kriminella krafter. Jag önskar jättemycket från spelbranschen i kampen mot den organiserade brottslighet som utnyttjar framförallt fotbollen, men också andra idrotter. Men just Svenska Spel får jag ge ett stort plus. Du kommer enkelt undan idag, Kajsa. Då ska vi tacka dig, och så lite symboliskt, du har redan sett till att du har en i handen, men då får du en till och ta med dig hem till kollegorna. Tack så hemskt mycket för att du ville komma till oss idag. Lycka till med hållbarhetsveckan. Tack. Vi ser fram emot det fortsatta samarbetet. Absolut, det vi också. Ja, tack Kajsa. Får du lämna micken till Fredrik. Och så applåd.